Nabil Bahoui, 1-1 i derbyt mot Djurgården. Spontana reflektioner efteråt? Att vi förlorade 2 poäng. Varför blev det inte 3 då? Nej, jag vet inte. Jag tycker vi har bra boll innehav, men skapar inte så mycket målchanser. Och så vinner vi inte så många dueller på deras långbollar. Skapar onödiga frisparkar och det är så de gör mål, tycker jag. Du spelade på båda kanterna idag. Var det ditt eget val att byta? Ja, eller jag vet inte. Jag kände att de försökte låsa mig på ena, så det var bara att byta andra. Men fick inte så mycket bollar att jobba med, så att ja, jag vet inte så. Efter Gävle-matchen så pratade ni mycket om tålamod och att matcherna är långa och så vidare. Men det kändes som att det aldrig riktigt etablerades. Samma tryck idag. Vad kändes där ute? Nej, jag håller med dig. Vi brukar få någon anstormning där i 60-onde brukar det hända. Men det hände inte idag. Varför vet jag inte. Så att vi får gå igenom det och kolla imorgon vad vi gjorde för fel. Din egen insats då? Du har blommor i handen här, matchens ledare. Ja, rörde bollen någon gång där och en gång blev det mål. Så att ja, det... Fick inte ut allt jag ville, men vad ska man göra? Det är bara att gå hem och ladda om. Rörde bollen en gång? Tycker du att du fick för lite bollar? Ja, det tycker jag. Vad kan man prata med lagkamraterna under match så, eller är det någon taktisk som ni hade bestämt? Nej, man, det är både och. Det kan vara både från ledarstaben till spelarna, men på plan det är svårt att skrika till alla att passa bollen. Liksom. Jag tror inte alla hör mig, så... Ja, men det, vad ska man göra? Det blev 1 poäng och vi får korrigera oss till söndag. Det är många matcher kvar.